First time. Boys, nu är vi bara tre. Ja, äntligen. Vi röstar ut två stycken. Just det, Örådet. Hampus, Dennis, jag är ledsen att inte se det här, men ja, vi har ju alltid timmat upp mot er. Vi skulle ju handla mat, men det var stängt. Jag vill inte köpa något bara. Okej. Nu har vi hittat en butik som var öppen också, hörni. Nu har vi mat. Nu har vi matkassen. Slida över huvudet då, Lars. Och officiella Worms-tävlingen. Först till två vinnaren. Vad vinner förloraren? Oh, vi måste ha en pris. Just det. Och vi ska tävla. Immunitet på Örådet. Match 1 över. Lambert segrare. Vi har kommit på att förloraren plockar ur diskmaskinen och vinnaren behöver inte diska middagen. Så Lars vann någon gång. Hur känns det? Nej, det var ju bara tur. Det var ju så ovärt. Jävla skit. De håller på att gå i lag och har sig. De vet att jag klår dem annars. Lite bränt här inne. Jag tror jag minns den här näsvård alltså. Man ser inte. Jag har fått en fin ny snagg här i håret. Looking hella fresh. Jag har inget hår på höger armen. Så där, nu ser man. Så är det bortbränt här. Jo, det syns fan. Så. Det här ser ut vanligt. Det här är fan sju skinnar faktiskt. För i håret var det bara att ta loss liksom. Jag bara drog, plockade bort hur mycket som helst. Ja. Manisk reaktion, crispy grilly boy. Vad skickade du? Jag skickade mitt hår så bara faller. Hej då. Lägga till. Bomben vi la i grillen fungerar. Bra jobbat. Ja, nice. Gjorde du det? Ja, han är helt förstörd. För då slipper jag Örådet. Han klarar sig dock. Ah. Och jag har en ny plan. Va? Va? Kan man under spisen? Oj. Du är dum. Förlåt. Flame grill barbecue. Burger King slänger i väggen. Jag kom på att jag fyllde. Oh! Där har vi! Dubbel! Dubbel min! Oh, nej! Ingenting. Oh, nej! Och så sprutar fett över mig också typ. Fett. Så jävla tråkigt. Snackbag delivery. Snackbag delivery. Men jag kommer ju förlora. Hur många timmar playdar ni på det här? Ja, jag har 14. När ska vi spela CS en mot en så jag kan vinna någonting här? 259 timmar. 259. Han har alltså 20 gånger timmarna med mig på det här. 88. Han har 8 gånger timmarna med mig. Okej, vi får se hur det går. CS någonting, för bara spela skitbajsspel. Vem fan spelar Binding Isaac i 300 timmar? Jävla nörd. Vänd på kameran. Hello! Jag kom inte ens sist. 11 för det var 2 han säger jag i mina böcker. Vem köpte den där? Ja, den är så där faktiskt. Det var den äckligaste shot jag druckit i. Så recensionen där gick inte så bra för Lars. Ska vi spela CS nu eller? Oh fuck. Men åh! Oh! Hasta la vista! Diskmaskin. Där har vi det. The winning blow. Boys, ni kan ta tvättmaskin. Diskmaskin menar jag. Hej. Oj, kolla vad arga det är. Oj, det är näckor där. Hello, Mr. Squirrel. Martin, har du nötter? Hej då, Mr. Squirrel. Malmö är alltid ens. Åh! Oh! Malmö är ganska ful. Vilka äventyr vi är ute på nu, grabbar. Det finns framför allt av folk. Kolla, jag vill finna någon, finna någon. Pizzapojkarna på väg ut. Nu Lambe, dra en cool pose. Vad var det där? Poserar man cool? Det är det fulaste jag sett. Martin ansvar, pizza ansvar här. Som ni gör. Lambe, du kör. Kör inte ihjäl oss som du brukar göra. Nej, vi har ju dött 3 att göra. Vi köpte 3 West Ham pizzor. Och någon jävla anledning hade de West Ham pizzor. West Ham! Ses så hemma. Det gör vi. Om vi kommer fram till det så säger pizza där! Oh! Härligt! Pizza Lambert! Läggs ner snackbaggen! Läggs ner! Där har du snackbaggen! Lambert! Vad ska du ha i snackbaggen? Lambert, ska du ha snackbaggen? Ja. Lars, ska få ut snackbaggen? Snackbaggen!
chips. Ja, jag tar till chipsen. Tack. Ja, ge mig den där borta. Ja, ja, tack, tack, tack. Ja, bra. Ja, ja, ja. Perfekt. Tack. Schysst av han ändå och ge oss saker i snackbägen. Ja, gå vidare. Det här var ju för duell, varför det tango för? Damer och herrar och damer, välkomna till årets pingpongturnering här i Sälen. Och idag har vi de två utmanarna, vi har Mare Maskin. Och vi har... Han är ju då inte favorittippad här. Mare Maskin. Och så har vi Luga Lars. Han är lurig. Ja, han sträckte sig 2018. Och han har lärt sig bättre nu, därför han inledde med stretching. Mare Maskin ser ut att börja serven. Först till 11. Två shots i botten. Och där är vi igång. Vad? Ja! Oh! Yes! Fan! Det är skitracket det här. Va? Vår? Jag har som. Och det står 10-7 till Mare Maskin. Och vi går nu in i... Ja, matchboll. Och Mare Maskin vinner Sälenturneringen 2020. Har du någon kommentar? Nej, jag vill tacka min lärare John Guillou. Vi har lärt mycket på biblioteket. Vad heter han? Ovivander. John Guillou, författare. Jag kom på det. Och då panorerar vi över till Lars. Två shots. Fan! Har du någon kommentar? Ja! Jag tar min trofé och går jag. Ja. Så låter jag också när det är dags att åka hem. Tråkigt. Tanken. Åh, jag ska öppna. Nej, du kan inte stänga där. Aj. Oh! Ja, var det klart allt eller? Ja, men det är lite sopa kvar, jag ska bara hämta. Va? Nu får ni göra predictions. Hur mycket pant tror vi får? Ja, jag tror 42. 97. 48. Okej, 42, 58, 57. Pantman. Fan Martin, du är fan pantad. Jag ska säga korkad. Kom igen nu då! Ja, men vadå, du är ju inte OS med det här. Det är de långsammaste pantarna jag varit med om. Är det allvarligt? Är du snabb för maskinen? Ja, det är för snabb för maskinen. Det är bara en maskin. Om inte vi ska donera till Röda Korset. Det ska vi inte göra. Vi säger att det kanske är en Porsche med de där pengarna. Tack för det där hemska pappersgivet, Lars. Snackbag! Oh my god, den snackbaggen lämnas, den snackbaggen! Kommer jag öppna snackbaggen? Snackbagga mig! Polly! Polly, ge mig, bra! Popcorn har vi! Bra, popcorn!